Ja, det er bra. Det er den beste foten jeg vet, dette. Faen, hvor ful han var. Ser helt utsvettet ut. Ja. Er han allergisk, eller? Altså, hva? Altså, ja, hva? Det er så jævla. Altså, hva er det roligt? Jo, tack som fan för din giftare. Och Lin, hon vägrar ju subba själv. Så att, Han verkar ju jättetång. Nej! Samma rast, jag blir en uppdatering när du lyckas för känns från stationen. Nej! Nej! Vad gör du? Låt mig fan, lugna ner dig! Hallå? Alltså, varför låter det som att du springer ett maraton? Släpp ner den där, släpp ner den där, Greta. Ja, jag är glad. Men vad fick du? Vad fick du den där ifrån? Ja, det har jag druckit upp nu. Jag fick den av en kille innan. Kan man köpa det här eller? Kör de östgående här och sen söder ner mot arbetsgivaren. Då lägger du sista där. Tack. Och det hävdar han med en advokat var brottsprovokation. Ja, just det. Ja, nej, han sa till mig i telefonen. Han sa, ja, jävlar vad fel det kan gå. Sjukan. Fan, jag hörde bara att det smalt. Fortsätt en oro. Det backar! Ja, fick honom. Rätt. Ja. Men så byter vi igen. Ni sitter och hetsar varandra. Jag sitter här helt tyst för att undvika allt. Sen det bara kommer. Det bara bro, man hör bara hur du flåsar mig i nacken. Bro, vill du ha munk eller? Vad har du munk? Wow, håll inte på sådär allvarligt alla. Kan du stänga munnen? Alltså bara genuin fråga. Kan du? Ja bro, jag kan stänga munnen. Stäng den. Grabbar våran bil där, den svänger av sig själv. Bro, vad ledsen du ser, öppna igen. Du ser gladare ut och öppna. Syns som fisk. Ni vet om där fiskarna. Ni vet om där fiskarna hittar Nemo som visar pilen. Du vet vart ska han ska åka till Sydney. Brax. För de har flera fiskarna i grupp, ni vet. Aha, stim. Bro, han ser ut som ansikte på den där fisken, på gud. När han stänger munnen. Shorta är slet, ja. Skoja eller? Backa, bro. Backa. Vilka lediga enheter har vi just nu? Vadå? Okej, okay. Så det är en helikopter där. Nicole säger att ni måste vara jätteförsiktiga för det finns tydligen jättekonstigt folk där eller något. Jag vet inte. Vem där var? Var någonstans? Colombia. Ja, ska vi åka dit? Nej! Ja, det var det, Xantra. Han är så jävla uttråkad, stackarn! Jag är clowna. Jag är så sjuk. Är du klar? Där. Greta, vad behöver du göra för att fullborda dina behov ikväll? Ja, det vet jag inte nu. Nej, du känns... Abbo! Alltså, troll. Det var den sjukaste entrén jag har sett, ja. Vad?
Vad menar du? Kom igen, Sverige! Knulla nu, Mattias! Wow. Varför får du något som en macho-grej att han ska ligga? Eller hur, bror? Ja, ni bror, det drar ju ner. Ni väger ju mycket. Hur mycket väger du, Ismet? Bror, hon är bilen. Hon blev jagt. Bror, hon dog i passagerarsätet! Bror, hon dog när hon fick bullen på sig. Hallå, Ismet! Vad händer, bror? Åh, oh, han flög, ja. Okej, okay, bror, vi ses då igen, hej då. Bengt. Bengt, och du heter? Frank Larsson. Jag måste pissa. Ja, jag påträffar Frank Larsson, beständig. Stå still. Sin, titta på mig. Va? Titta på mig. Ja, du är efterbi. Nu ska jag köra. Gray, din fantastiska jävel. Oj. Tack för ytterligare en giftad, underbar sub, min vän. Mår du bra, Flink? Hur fan låter du, Flink? Flink? Jag ställer mig bakom här. Fan, ni ska ju rädda mig. Ja. Vad fan händer? Ja, vi diskuterar inte det. Nej. Men du tappar ingenting på din morgon, iPhone, då? Eller? Ja, det var mer... Jag bara kände på mig att det bara flög liksom vatten över hela jävla bordet. Någonstans. Bordet? Ja. Ja, du tänker... Alltså, jag åker, alltså, snälla. Alltså, ja, vi går och lägger oss, alltså. Åh, ja. Oh, alltså, jävla Peter, alltså. Vad, hur fan hamnar det på mig? Ja, men du... Hur hanterar man en fucking råtta? Hälsningar, Micke. Sådär. Got an empty pill bottle on the kitchen counter. If you only take one, the pain don't fade. So I took 15 just to feel how it feels to not feel. Why you playing games, little baby, with the deal?